Joel, morgonvärmningen är klar här i Zürich. Hur kändes laget nu? Bra. Tycker det har varit en rolig resa hittills. Väldigt bra stämning i laget, så det känns bra. Ja, rolig resa. Och så andra och sista matchen ikväll. Vad har du förväntningar på den här matchen? En tight match. Jag vet att det är ett bra lag vi möter. Och precis som förra matchen så blir det lite annorlunda hockey mot för vad vi är van vid i Sverige. Så att, det gäller att förbereda sig bra. Om du jämför den här arenan jämfört med Wien, vad är skillnaderna? Det här är lite annorlunda. Det här är nog en eventhall mer. Jag vet inte om det är en klassisk ishall direkt, men den är ganska cool faktiskt. Så att, det ska bli kul att spela här. Du är din kedja med Max och Mats Sossel där. Hur känns den? Jättebra. Jag tycker att vi har hittat bra kemi redan egentligen från första matcherna. Så att, väldigt bra. Vi förstår varandra bra på isen tycker jag. Så att, hittills känns det väldigt bra. Berätta om Zürich. Vad vet du om dem? Skickligt lag, mycket duktiga importer, några duktiga svenskar, jag vet inte om de spelar idag, men kan tänka mig ett väldigt vass powerplay. Sen så har vi en match genomgång senare då vi kommer att lära oss lite mer om dem, så att, men en del, lite grann vet jag väl, men inte allt för mycket än så länge. Sen matchstart 19:45, kan du ta några av nycklarna som blir viktiga idag? Var med från start. Jag tycker att vi har egentligen i varenda match hittills så har vi startat lite segt och sen kom igång. Så att om vi kan spela tre bra perioder då är vi väldigt svårslagna med att vi är så bra som vi är på slutet av matcherna med den konditionen och skridskoåkningen vi har. Så att vara med från början tror jag är en väldigt viktig grej. Lycka till. Tack så mycket.